Fiskgratäng finns massa olika varianter. Man kan ha vilken fisk man än tycker om. Du kan ha massa skaldjur i. Jag tänker visa mitt sätt som jag gör fiskgratäng. Jag tänker använda mig utav pilgrimsmusslor, blåmusslor, räkor, lax och kolja. Det är ju massa olika saker då. Det räcker ju att använda två, tre olika sorter. Men jag tycker att det är trevligt att använda så här många. Jag tänker börja med att göra en god potatismos. Då har jag kokat potatis mjukt i vatten. Tänker hälla av dem. Sen så tänker jag ånga av det här. Jag tänker låta vätskan från potatisen dunsta lite så man får en så torr puré som möjligt. Sen i en bunke. Sen har jag en mix här på grädde, mjölk och smör som jag har kokat upp. Och så kommer jag kommer använda lite åt gången för att få en bra konsistens på det här. Sådär. Kollar vi bara så att vi har fått en bra konsistens. Jag är jättenöjd med det här. Den ser fluffig och härlig ut. Nu kan jag bara smaka upp den med salt. Ska jag bara smaka upp. Lite mer salt behövs. Var noga med att allting ska smaka mycket. Tar vi en spritspåse så fyller vi spritspåsen med potatismosen. Jag har en knut runt här. Så där. Lämna den här åt sidan och börja med eran vitvinsås. Sätt på en kastrull och häll i lite matolja i. Sen har jag förberett lite skuren schalottenlök och vitlök som man kommer fräsa först i den här oljan. Gjorde löken och vitlöken. Svetta igenom det här. Och med svetta menar jag att det får inte färgsättas utan det ska bara mjukgöras så att smakerna kommer fram på bästa möjliga sätt från både vitlöken och schalottenlöken. För det här skedet drar jag på vitt vin. Och låter detta koka ner i drygt 1 till 2 minuter. Vid det här skedet så tänker jag ta i lite kycklingbuljong. Lite vatten. Och grädde. Och låter det här koka ihop i drygt 10 minuter. Så, nu har såsen kokat ihop här. Ska vi smaka upp den. Med salt. Lite peppar. Och lite vinäger. Smaka av det här. Fantastiskt. Ljuvligt. Nu ska vi bara reda av den här. Och det kommer jag göra ganska grovt. Jag vill ha den väldigt tjock för att fisken kommer släppa lite vätska när vi bakar den i ugnen. Just därför vill jag att den här såsen ska vara väldigt tjock.
Och då har jag gjort så att jag har blandat majsenastärkelse och vatten. Löst upp det. Och kommer tillsätta det i den här kokande såsen. Som ni ser så tjocknade det ganska snabbt. Kommer låta det här stå och koka i 5 minuter. För att vara säker på att få bort den här majsenasmaken. Så där, nu har såsen kokat i 5 minuter. Det här är en perfekt konsistens. Nu ska vi bara mixa ihop den här såsen så att den blir slät. Nu ska vi bygga ihop våran fiskgratäng. Då börjar jag med kolja. Laxen. Kryddar det här lite med salt och peppar. Pilgrimsmusslor. Blåmusslor. Och räkor. Så. Och spritsar i här. Sen häller jag på vitvinsås i mitten. Och toppar det här med lite riven västerbottenost. In i ugnen, 220 grader i 15-20 minuter. Nu är fiskgratängen färdig. Ser härligt ut. Tar vi upp en liten bit och lägger på tallrik här. Det doftar helt ljuvligt. Kan ni servera lite vitvinsås vid sidan om ni vill ha mer. Citronklyfta. Garnera med liten dillkvist. Och lite svartpeppar. Så där. Ett enkelt och jättegott recept på fiskgratäng.